inte så lätt. Jag hoppas att grunderna, tanken bakom det är inte så svår, men ni måste... Kom in. Ni måste sätta och titta på det här en gång till i boken efteråt och försöka förstå. Jag har hållit mig väldigt nära boken i beteckningarna nu. Att inte förvirra för mycket. För det här är tillräckligt förvirrande som det är. Jag ska försöka bara kort gå igenom det vi sa här tidigare. Vad vi diskuterade var, vi har Fresnelzoner, vi har en bländare. Vi delar in den i zoner där avståndet, medelavståndet egentligen till varje zon från S till P ökar med en halv våglängd. Det är inte bredden på zonen som är en halv våglängd större, utan medelavståndet från S till P ökar med en halv våglängd. Det vill säga, när vi passerar genom en zon så ändrar sig fasen med pi. Men även här inom så varierar ju en vektor precis i början av zonen och en vektor i slutet av zonen pekar ju i motsatt riktning. Så de adderar inte rakt upp och ner. Så totala summan av alla bidrag inom den här zonen, det var det jag försökte rita genom att addera flera vektorer, blir ju kortare än om alla hade pekat på samma håll. Det blir diametern på en halvcirkel. Så här långt är bidraget från A1. Så mycket ljus kommer fram till P. Hade alla varit precis perfekt i fas hade vi fått mycket mer ljus. Men nu varierar det. Men vi får ändå en ganska lång vektor. Är ni med på resonemanget lite? Hör vi? Sen tittar vi på nästa zon. Och där vet vi ju att fasen är precis omvänt. Vi varierar. Vi har avståndet från S till P i nästa zon är en halv våglängd längre. Så bidraget från den zonen 2 kommer vara ur fas med bidraget från zonen 1. Totala bidraget från zonen 1 och totala bidraget från zonen 2 är ur fas. Så här har vi A2. Men den var lite kortare. Den är lite längre ut. Den här skevhetsfaktorn har gjort att bidraget från den här zonen minskar lite. Ju längre ut vi kommer, desto större vinkel, desto större effekt får den här skevhetszonen. Och sen vände jag på alltihopa och la det ner. Och adderade de här vektorerna bara för att se hur ser det ut. Och kom fram till att om vi har oändligt många, det vill säga om vi öppnar upp helt, så får vi en amplitud A1 halva. Det vill säga vi får ett starkare fält när vi sätter en bländare som bara släpper igenom precis den här innersta zonen. Och så var ju min fråga då innan pausen. Vad händer om vi gör tvärtom? Om vi öppnar upp helt och sen tar vi bort den här innersta zonen. Så den här figuren är omvända. Vi har en liten prick. Ett litet hinder. Hur ser det ut i punkten P? Som nu är på en linje. Vi sätter hindret precis mitt i linjen mellan S och P. Vad tror ni? Vi bara titta här. Addera alla de pilarna som är kvar. Babinets princip. Ja. Bra, det står på samma ställe i boken. Precis. Det blir halva A2. Det vill säga, om vi sätter... Vi lyser med ljus här. Vi sätter ett litet hinder. Och någonstans här, tittar vi mitt bakom hindret, så är det ljus. A2 halva, det vill säga... Och det är, vi får väl säga, det är ungefär lika med A1 halva. Det är väldigt liten skillnad. Det vill säga, det är nästan lika mycket ljus i den punkten som om det inte var något hinder. Så mitt bakom punkten
Och det är faktiskt på alla avstånd bakom den här punkten. Så kommer vi få en ljus prick som inte ändrar sig. Och det här tyckte det var en när Fresnel presenterade sin sån här teori, la fram sin artikel i Franska akademin. Så var det en kille som opponerade sig, Poisson. Jag tror ni har stött på honom i andra sammanhang. Det är inte fisken, utan han hette faktiskt Poisson. Han tyckte det här, hela den här teorin är fel. Det funkar ju inte, för det blir ju en prick bakom hindret, så ni måste ha gjort fel. Så det är bara att gå hem och göra om. Så istället för att gå hem och göra om, så gick Fresnel och letade upp en bra experimentalist, Arago, och tittade hur ser det ut bakom en liten prick. De satte ett litet hinder helt enkelt. Det vill säga en glasskiva med en liten svart fläck på, som släckte ut.